idag så har jag tänkt göra en vlogg för att vi ska till en Pernay. Där är en champagne. Så tekniskt sett så blir det inte den här Paris-vloggen en Paris-vlogg längre, utan mer bara Frankrike-vlogg. Men jag tänker fortfarande kalla den Paris-vlogg. Så jag börjar filma igen när vi är fram. Så vi ses. Tåget var upptaget alltså. Så var det 3 timmar tills att vårt tåg går. Så ja. Så vi ses när, i alla fall det som jag hoppas att jag hoppas bara att nästa tågen ska gå rätt tid. Så om ni gör det så ser ni nu det. Så vi ses sen. Det här är nog det bästa stället hittills. Det här är grannen. Men ja, han kommer kunna upp och ladda upp för att vi har wifi. Så ja, jag tror att vi kommer gå till champagnen, men jag vet inte. Så vi ses sen. Om vi gör det, men vi ses.